Nei, hun var der! Nei, ta bomben. Ja. Det var så jævla skrevet. Gikk ut alle på. Han står jo side, du ser pipa. Bak på lådan. På lådan. Der. Ja, der, sikta, ja. Vänta. Höger, lite höger, lite höger. Lite höger. Upp, upp. Höger, höger, höger. Där. Ah! Hur fan vad sjukt! Den är sjukaste jag har med om. Hur fan vad pro du är som vet det där. Helt sjukt. Där är han. Han kommer. 3-1.